någonting som är vård för oss! We'll be right back.
Hörrni, det känns som att det var jävligt länge sedan vi gjorde det senast. Mycket har förändrats sedan dess. Men nu är det återigen dags att sluta cirkeln. Det här är Coins of the Dragon.
Nästa låt är låt från första demon. Handlar om att mörda en präst. Den heter Christ Death! Go!
take them, not the price they must you pay. Receiving blessings from a breath, and rest of soul in cutting. Ni vet alltså, för vissa är det här bara musik. Det är okej. Okay. Det får vara det. Men för oss andra så är det här vårt liv. Och inga motgångar, världsepidemier, mänskliga lagar eller restriktioner kan stoppa oss. Det här är en Nokian Key. It's a sword of fire.
Det är en bra pengar. Jo, exakt. Det är ingen seriös investering. Jag vill ge er alla till krigets gud. För all fader, herr fader och segerfader. Det här är dödsbygd. Ni vet att black metal, det började inte i Norge med kyrkbränder och mord. Det började på 80-talet med heavy metal band som ville spela snabbare, tyngre och ondare. De ville göra låtar om djävulen. Band som Battery, Slayer, Venom. Den här låten skrev jag i den tiden som första sådana var ju mycket bättre.
Men det är svart speed metal! Ja! Vi börjar närma oss slutet. Nej! Och det är dags för er. Vänster hand! Visa hona. Vänster hand! I nomine dei nostri satanas, Lucifer excelsis! Det här är aska. Jo! Thank you.
Då har vi nått slutet. Det här är Victor Ross. Hey!
Yeah.